Självklart. Nej, jag bryr mig inte så mycket om ära. Låt den där tölpen ta den. Okej, okay, en sista en. Hej, Althea, svarar du på den sista frågan? Va? Jag svarade nu. Äran. Jag tog äran. Tog äran. Ja, mm. Okej. Okay. Jag svarade först, var det? Jag dömer ingen. Vi dömer dig. En lokal mobbare. Provocera dig för att slåss. Lokal mobbare? En lokal mobbare. Ja. Vad gör du? Slåss du mot den? Eller säger du nej? Med vetskapen att det inte kommer bli något bra av det här. Jag slåss. Vänta, jag slåss. Vad skulle hända om man sa nej? Det inget blir bra. Inte bra. Ingenting blir bra om du inget blir bättre bara för att du slåss mot den här mobbaren. Ja, okay, men så att inte slåss och bara gå iväg är liksom ett val. Mm. Alltså, vad är det? Okay. Kan du berätta igen? Ja. En lokal mobbare försöker provocera dig till att slåss. Slåss du mot den eller säger du nej för att ingenting gott kommer komma från den? Om det bara är mig så går jag bara därifrån. Det var den sista frågan. Tack så mycket! Han försvinner. Okej, men vilket Hogwarts hemma är jag? Tack, Selexmix! Trevligt att du blev följare. Han försvinner. Men det som börjar krypa upp från den här lavapitten... Åh, oh, gud. Lavapitten. Lavapitten. Soundbite. Är ett antal intellect devourers. Klassiska... Såna här brain. Jag tänker på dem på drama som bara Fry kan stå emot. För att han är så dum. Det är en bra avsnitt. Sen åker han en liten plastskoter in i deras hjärnbas. Är det nu vi ska rulla intelligence och få så lågt som möjligt? Ja. Vänta, Jakob, förresten. Det där med spelet som det där var en referens till. Får vi gissa? Absolut. Är det Planescape Torment? Nej. Ja. Nu ska ni rulla för initiativ. Jag tror vi skulle rulla intelligence. 3. 21. Jag kan inte se initiativ. Har du klickat på dig? Ja, dra bort turnordern så dyker den väl upp kanske. Nej, jag kan inte. Men har vi markerat din token? Ah, det kanske är det som är problemet. Nu kan jag se den. Sorry. Så. Okej, okay, och då går ju alla de här, ja, ska vi se. Staffan undrade var rösten kommer ifrån. Vilken röst? Jag tror han menar Todd. Bara spoila för drama. Det är ju fucking gott sen liksom 2000. Sorry, men... Och det är inte ens de senaste sångerna. Och då rullade de tre som initiativ. Likadant som mig. Vem går först då? Ja. Du går först. Men ska inte alla Brain ha var sin initiativ eller? Eller har alla samma? De är samma. Det var det vi gjorde fel förra gången. Eller fel, men... Ja, okej. Okej, så ska jag bara... Vem är först? Jag hoppas det där är sant, Staffan. Det lät skitkul. Men ska jag bara riva igång då? Ja. Alltså, jag gör min klassiska move och bara sätter en pil i den. Ja. Eller låt säga, försöker sätta en pil. Hehe. Heho. Nio, det är ju tveksamt. 9, armor class. Okej, okay. Det träffar inte. Ja, well, rip. Får vi veta vad man har på armor class eller är det secretive? Vi skiter i det nu, ska vi säga. Men du får beskriva hur nära den var liksom. Ja, du sköt mot den här, va? Det där som är närmast mig, precis. Ja, precis. Den där. Och den skjuter liksom över den några centimeter bara. Mm.
Tack för kommentaren, Lexmix Ragryl. Ja. Det är jättetrevligt med fler följare. Mm. Hur är det nu man frihandlar med pilen förresten? Det är alltså här, så allt. Den är inte begränsat. Allt. Okej, cool. Ja, men vad vill du göra? Det är inte... Det här är min tur redan nu. Alla fixar ja. Lågt. Alltså. Nej, men jag... är det farligt för mig att ställa mig på den här lavan förresten? Måste jag tänka på det när jag springer? Just... Alltså, det här fattar jag, men jag tänker på de här små strömmarna liksom. De små strömmarna, de är jättelätta att bara hoppa över. Du behöver inte oroa dig för dem. Okej, okay, men det är liksom, men det är dumt att ställa sig på strömmarna. Ja, precis. Okay. Ja, men då går jag väl upp, då går jag hit, eller jag ska dra mig själv. Och så bankar jag på med den vassa silen om mitt greatsword den här gången. Så då ser vi mitt, vad jag får för, det gick inte så bra. Ja, om 9 inte träffar så är det inte 7 det heller. Träffar inte. Nej. Så du slår emot den, men du trillar ner på ryggen. Du slår ner. Innan så gjorde jag någon förlamad med handtaget. Den här gången kan jag ens träffa en flygande hjärna. Det är en mix, du. Mix? Jaha. Asker med sin Thunderwave. Ja, förlåt. Jag kan klicka på det. Jag får inte kolla med det. Förlåt. Mix sätter upp sin hand mot himlen och sen så bara knäpper han med fingrarna. Och... här, nej vänta, här, så bara ett jättehögt ljud. Mm. Ett super, super högt ljud. Okej. Det är liksom som en åskknall. Okej. Så ska jag rulla den här spellen som heter Shatter. Okej. Okay. Den kom inte upp. Så. Där. Mm. Constitution måste de rulla. Så, save all. Det är de här två vi pratar då? Ja, de två. Mm. Okej. Okay. Då ska vi ta och kolla här. Den första, den här... Nu rullar vi för den som är längst ner där då. Mm. Constitution. Misslyckades. Du misslyckades. Den tar 14 thunder damage. 14 thunder damage. Ska jag se här. Ja, 14 thunder damage. Då skriver jag in det här. Minus 14. Hur ser den ut då? Den är helt klart inte lycklig över den här situationen. Vi ser vad den andra tycker då. Den andra, vi ska få fram den här. Vilken åsikt att ha den. Ja, den hade samma tur. Samma tur, okej. Okay. Så den blir 9 också, och det är 14. Så det är minus 14 som de hamnar på då. Ja, men det var så rätt tjuriga båda två. Mm. Kan vi se. Bra. Näst är Asgeir. Sen blir det monster time. Ja. Oj. Jag vad ska jag hitta på? Vad ska jag hitta på då? Jävlar, vilka ljud. Va? Det går som print screen, okej. Okay. Ja, det är ju jättehög volym. Det var precis nära mitten. Jag bara springer fram och bonka en av dem, kanske. Det skulle kunna göra. Kan du alltså, långa? Jag kan stå där en Thunderwave knuffar båda de här två ner i lavan, men inte Ashera. Måste de göra någon slags saving för den? Ja. Vad för save? Här. För, nej, men du får samtidigt tänka att hjärnorna svävar väl? Eller har de ben, eller hur? De har ben, de går på marken. Ja, okej. Okay, ja, men då så. Vad är Thunderwave? Den jag tänker är 15. Här.
så knuffar jag den ner i lavan, så den ner i lavan, så, och du flyger bara hit bort för att skada. Thunderwave är ju en kub. Jag har ju rätt jävla mycket health, liksom, jag är ju ändå vår tank, så att... Ska jag göra det? Mm, vart kommer du stå? Hur långt är det? 15 foot radius. Så då kan jag stå här. Men om jag står här. Mm. Om jag står här, kan vi säga att den här åker ner i lavan då? Ja, om jag... Absolut. Prova. Då springer jag dit. Oh, wow. Det här kanske skiter sig. Men Ashura kommer vi träffa den nu? Ja. Så länge jag inte åker ner i lavan är det lugnt. Jag har liksom rätt buff HP. Mm. Men hon tål det, tänker jag. Men jag är tanken liksom, det är lugnt. Ska du göra en roll för alla som träffas då, eller? Alla som... Constitution saving throw. Precis, ja. Alla måste göra en constitution saving throw. Okej, okay. Är det bara att klicka constitution då alltså? Ja, du har en saving throw-knapp. Jag måste ha någonting att savea mot också. Och det är mot 12. Fuck! RIP! Så du tar 2d8. 2d8? Ja. Okej, men då kanske du ska slå det. Och du knuffas dit bort. Okej, men du måste slå 2d8. Ja, jag ska slå 2d8. Det är inte jag som ska slå upp min damage. Det är helt sant. Det blir kört. 11. 11, okej, då skriver jag in det på mina hitpoints. Då är det current, det man har tagit, eller det man har kvar? Current är det du har kvar. Mm. Och så åkte du dit nu. Ett temporary hit point för att man har blivit damaged, eller? Nej, temporary, det är en annan form av buff eller något. Mm. Ja. Okej, men då skriver jag bara det jag har nu vanligt. Mm. Okej, men då... okay, jag ska åka dit, alltså jag flög inte längre än så. Nej. Okej. Då ska vi ta och se här. Nu har inte jag en saving throw-knapp specifikt för de här, men... Det är Constitution Saving Throw, är det va? Mm. 10, den blir träffad. Den blir träffad och den åker ner... I lavan. I lavan då. Och ja. När den åker ner dit så typ börjar den klättra upp och ni ser hur det liksom börjar brinna upp den här nedre delen av hans hjärna medan han gör Arnold Schwarzenegger. Den har han också alltså. Ska vi säga. Den är död. Den här. Om du står här och Shockwave kommer dit, ska vi se linjalen. Hamnar den också där i eller? Den hamnar på kanten, men den måste också rulla Constitution. Just ja, det måste den. Sen är väl det där kanske inte i lavan, men du får väl ge den en Athletic om du vill. Det kanske är lite sån här Anakin Skywalkers armar börjar brinna i... Den crit-twistade, så jag skulle vilja påstå att den flög 20 feet. Ja. Nej, men den åker inte ens någonstans, den bara svimmar och är död. Okej, okay. Men dess kropp kanske flyger hit bort från andra. Dramatisk effekt i explosion. Den flyger typ hit. Den flyger till en annan dimension. Och så skvätter den lava på den här. Nej, den åker iväg som Team Rocket på Pokémon. Så vänta, vi kommer alltså träffa den här hjärnan i nästa quest igen. Och jävla quest efter det. Double trouble. Prepare for intellectual devourer. Okej, okay, då har vi intellect devourer. Den kan gå 30 feet, den kan flyga 60 feet, kan den göra. Så det är sant, den kan både flyga och gå. Så den behöver alltså inte gå runt lavan för att ta sig fram? Utan den kan flyga över lavan? Precis, den kan flyga upp till 60 feet. Ja, här ser man vad den siktar på. Vill någon markera den andra hjärnan som död också kanske? Ja, det ska jag göra. Snap, wink. Nej, fel. Den flyger hit. Och den ska vi se här. Ta fram. Jag kallar mig själv som on fire. Den använder sina glas. Den missar. Den missar. Så den försöker, men det blir så här.
Oh, behave. Så, men det missar du alltså.